Så om man med Gud menar globalisering, urbanisering och digitalisering så är jag starkt troende. Om vi går till originalguden så är jag mer agnostiker. Jag tror att du ska vända dig inåt faktiskt mot dig själv och fundera på vad har du som är unikt, vad är det du vill säga, och sen försök omvandla det till en berättelse. Ja, men om man vill höra ett litet småroligt, lustfyllt samtal med mig och Arash om varför man ska ta vara och lyssna och ligga nära sin egen lust, om förnyelse, förändring, kommunikation och annat som jag tror både är nyttigt men också lite roligt, då ska man lyssna på VD-podden. Det här avsnittet tror jag faktiskt är ett av de bästa, om inte det allra bästa.